Hej, hi, hello. Nej, okej, det här är fett konstigt att sitta här som en video, för jag brukar bara sitta här när jag liksom ska streama. Så att det här känns jätteskumt, men jag ska göra en video. Alla fattar det, okej? Jag ska göra en testvideo, ett personlighetstest typ, för att se vilket yrke jag kommer jobba med. Det är som att jag tar det seriöst och bara, det här yrket jag får kommer jag att jobba med. Jag kan bli en städare, jag kan bli en polis, jag kan bli vad som helst, jag vet inte det liksom, men det här är mer som en rolig grej typ. För att det var för några veckor sedan som jag pratade om så här: vad vill du bli egentligen när du blir stor? Och jag bara, alltså jag vet inte riktigt, för jag känner själv att jag skulle inte passa som typ någonting. Och jag bara passar inte, nej, ni fattar. Så det här är ett test, det är 7 sidor och massa frågor på varje, så får man trycka i. Och så ska det räkna ut vad man passar som tydligen, så vi kör väl. Och då ska man liksom kryssa den som är, stämmer in på en själv. Jag får ofta ny energi och nya idéer när jag umgås med andra. Eller jag får först och främst ny energi och nya idéer när jag är ensam och till exempel läser en bok. Okej, jag får inte ny energi av att vara med andra, det är tvärtom. Men jag får inte energi av att läsa en bok. Men jag får jättemycket tankar och jag blir typ som mest kreativ när jag är ensam. Typ när jag går ut, eller när jag går ut, när jag cyklar ut, så är jag typ jättekreativ. Då typ så här, går det 1000 tankar i mitt huvud, och nu så bara när jag är med andra så bara blir det helt typ tomt i mitt huvud, jag vill typ svimma. Men ja, men jag läser aldrig böcker för jag hatar det, jag tycker det är fett tråkigt. Jag gillar när det är liv och rörelse omkring mig, jag gillar när det är lugn och ro omkring mig. Ja, lugn och ro, hatar liv och rörelse, alltså det är typ det värsta jag vet. Det är en av anledningarna till att jag hatar skolan. Andra uppfattar mig ofta som en eftertänksam person. Andra uppfattar mig ofta som en spontan person. Jag har aldrig fått höra, åh, du är så spontan. För jag gör aldrig spontana grejer, för jag hatar spontana grejer. Alltså om någon skulle komma till mig och bara, hej, vi ska gå ut på en picknick nu. Då hade jag typ fått panik, för jag måste liksom ha planerat det. Men jag är inte heller någon som tänker och planerar det och får andra göra åt mig. Nej, men okej. Nej, men jag är aldrig spontan, för jag hatar så här när det kommer någonting plötsligt. Så att, men jag vill heller inte eftertänksam, men jag är inte spontan, så det får bli den här. Jag gillar att gå in i detalj. Jag håller mig helst till en översiktlig plan. Ja, detalj, för att jag måste ha allting detaljerat. När jag ska berätta om något som har hänt kommer jag oftast bara ihåg de övergripande delarna. När jag ska berätta om något som har hänt kommer jag oftast ihåg många detaljer och fakta. Jag är sån här som kommer ihåg jättetydligt typ så här, exakt vad som har hänt. Speciellt om det är någonting som jag har blivit typ skärrad av, eller vad man säger. Typ som någonting som har satt sig i min hjärna. Då kommer jag ihåg typ varenda liten grej. Och jag kan inte berätta det som att det hände typ för en sekund sedan. Så att det här... Jag är oftast mycket intresserad av vad som ska göras här och nu. Va? Jag är ofta mest intresserad av vad saker och ting kan utvecklas till. Nej, jag bryr mig inte om sånt, så jag får ta det där. Vad sad. Men det är det jag säger, jag är en jättekonstig person. Jag passar typ inte med någonting. När jag ska fatta beslut baserar jag dem ofta på en logisk och objektiv analys. Chilla, vitt det vuxna ordet, tack. När jag ska fatta beslut baserar jag dem ofta på personliga värderingar och inställningar. Nej, ja, den här. Jag är aldrig sån här som, åh, nu ska jag laga min vattenkran, inte för att jag skulle göra det, men för jag kan inte sånt. Men då skulle jag inte bara sitta och googla på hur man lagar vattenkran, jag skulle bara testa enligt mina egna grejer. Kanske inte just vad med lagen in, men ni fattar vad jag menar, jag tänker bara själv. I diskussioner analyserar jag oftast det som sägs, i diskussioner involverar jag mig oftast mycket i det som sägs. Jag analyserar, jag pratar typ inte så mycket. Jag kan sitta ganska tyst när man pratar med mig ett långt tag. Man får starta en konversation med mig, annars kommer vi inte ha någon. Jag påverkas vanligtvis inte så mycket av andra personers sinnestillstånd. Jag påverkas vanligtvis mycket av andra personers sinnestillstånd. Jag påverkas nog ganska mycket av det. Alltså typ om någon är ledsen så är jag ledsen. Om någon är glad så är jag glad. Om någon är sur så är jag sur. Det blir så, det smittar av sig jättefort på mig, alltså. Jag kan vara skitglad och så ser någon, det kan vara någon jag inte ens känner som går och typ gråter, då får jag typ ångest. Men ja, jag gillar att planera och strukturera. Jag tycker att planer och strukturer är som en tvångströja. Jag gillar att ha planer, alltså i minsta detalj. Så att, ja,
Jag arbetar som mest effektivt under press och när jag arbetar med flera uppgifter samtidigt. Jag arbetar som mest effektivt när jag kan planera och lösa uppgifter med mitt eget tempo en åt gången. Ja, aldrig den här alltså. Under press så går det åt skogen med vad som helst. Jag trivs bäst med mycket frihet och har inget emot om det är rörigt omkring mig. Jag trivs bäst när det är ordning och struktur omkring mig. Alltså jag kan inte säga så mycket för mitt rum ser ut som ett sopnedkast om det är det jag menar, men jag vill, alltså jag Ja, men jag tror att säga den här. Alltså jag vill inte att folk ska vara så här klassrum till exempel. Då vill jag ha ordning och struktur, men inte hemma, då vill jag kunna bara sitta och bara jag vill ha stökigt rum. Nej, men okej, ni fattar vad jag menar, tror jag. Jag föredrar att kommunicera ansikte mot ansikte. Jag föredrar ofta skriftlig kommunikation och jag hatar att prata med folk så här face to face, det är typ det värsta jag vet. Jag avbryter ofta andra personer mitt under en diskussion. Jag låter oftast andra personer prata klart när jag börjar prata, alltså jag avbryter alla hela tiden. När jag arbetar har jag gärna flera projekt igång samtidigt som jag växlar mellan. När jag arbetar gör jag helst färdigt det jag håller på med innan jag går vidare till nästa uppgift. Ja, då är jag så här att jag växlar för att jag kan aldrig sitta i ro och göra en, utan jag blir stressad och måste göra något annat och så här tänka på annat och göra massa olika saker samtidigt, så att det blir väl den då. Jag tycker om att syssla med något abstrakt och teoretiskt. Jag vet nästan vad det betyder. Jag tycker om att syssla med något konkret och praktiskt. Konkret lät väl bra, så vi tar den. Jag fattar inte riktigt den här frågan, så att jag försöker ofta att komma fram till det viktigaste genom objektiva resonemang. Excuse me, what did you just say? Okay. Jag försöker ofta att komma fram till det viktigaste genom att använda personlig information. Vadå komma fram till det viktigaste? Inom vad? Jag använder aldrig personlig information, eller va? Så ja, den objektiva resonemang. Jag tänker ofta på konsekvenserna för andra människor när jag fattar beslut. Jag använder ofta principer, villkor och logik när jag fattar beslut. Men beslut om vad? Alltså vad som helst, eller så här, va? Om jag tänker väl på andra människor, det är inte som att jag skulle göra någonting om jag visste att typ, till exempel någon annan skulle dö av det, fattar ni? Alltså det är så här. Eller menar de ens det? Jag vet inte. Jag kommer vanligtvis före avtalad tidpunkt. Jag kommer vanligtvis i tid eller lite senare. Före, jag hatar att vara sen. Jag älskar att vara den som är först och bara hej allihopa. Om typ man ska till ett möte eller någonting. Jag betraktar målet mera som ett riktmärke. Jag är fast besluten om att nå precis det mål som är fastställt. Jag når aldrig mina mål. Jag sätter upp mål och sen bara jag orkar inte göra. Så att, ja, okej. Okay. Jag behöver ofta tänka över saker och ting innan jag uttalar mig. Jag behöver oftast tala om saker och ting innan jag tänker igenom dem. Nej, jag behöver tänka igenom det typ 30 år innan jag kan säga någonting. Andra säger ofta att jag har ett tydligt kroppsspråk som är lätt att avläsa. Andra säger ofta att jag har ett slutet kroppsspråk som är svårt att avläsa. Folk brukar ingen förstå mig. Alltså, hör ni min stol? Den har gått sönder. Vad som hänt. När jag ska lära mig något nytt vill jag först förstå de enskilda detaljerna innan jag sätter samman dem till en helhet. Ursäkta, va? När jag ska lära mig något nytt vill jag vill jag förstå helheten först innan jag sätter mig in i den enskilda detaljerna. Nej, jag måste förstå allt först. Nu fattar jag vad du menar. Jag måste förstå helheten. Alltså jag måste se och förstå allt innan jag kan börja diskutera små... Ja, ni fattar vad jag menar. Varför fastnar mina ögonfransar tillsammans? Bort. Jag vill helst se helhetsbilden först och bilda min egen uppfattning. Jag vill helst ha bevis, fakta, exempel till att börja med. Bevis, I guess. Bevis är alltid bra, eller va? Okej. Andra upplever ofta att jag lever mig in i saker och ting. Andra upplever ofta att jag håller mig distanserad till saker och ting. Nej, jag lever mig inte in i saker och ting förutom musik. Jag tycker inte om Jag tycker inte om konflikter och försöker oftast att undvika dem. Jag accepterar att konflikter är en naturlig del när man umgås med andra människor. Alltså jag accepterar att när man kan få konflikter liksom, det får alla. Men jag försöker att undvika konflikter, men jag hamnar ändå i konflikter så här hela tiden. Så man bara, det går bra med mig alltså. Jag gör ofta scheman och skriver listor som underlag för mina handlingar. Jag skriver listor och post-it-lappar för att göra något åt det senare. Kanske.
skriver listor. Det där är jag alltså i en mening. Jag bara, nu ska jag börja göra grejer för en gångs skull. Och sen sitter en lapp på min dator och bara typ städa undan disken eller någonting. Och sen så sitter den där och 3 veckor senare så står det typ 30 glas på mitt bord. Man bara, det går bra. Jag tycker om att organisera och ordna mina papper i olika permar. Jag tycker om att lägga mina papper i en hög och jag lägger dem i en hög. Jag skulle sett mitt skåp i skolan alltså innan. Jag var ju där och städade av det typ några veckor innan sommarlovet. Alltså det var typ det hemskaste jag sett. Alltså. Jag lägger papper på papper på papper. Alltså jag har ingen. De är inte ens efter ämnena. Det var så här. Det är naturligt för mig att arbeta tillsammans med andra människor hela dagen. Det är naturligt för mig att arbeta ensam hela dagen. Ja, det är mest naturligt att ensam för jag hatar att prata och vara med andra. Jag är ofta eftertänksam och tyst för att kunna samla mina tankar. Jag säger ofta högt för att kunna samla mina tankar. Eftertänksam. När jag verkligen, alltså om jag är skitledsen eller jättestressad eller bara arg eller vad som helst. Så går jag och cyklar. Varför säger jag gå och cykla? Jag cyklar bara. Eller så går jag, eller jag går ut och lyssnar på musik för att då... rensa mina tankar. Jag vet inte vad det är med musik, men alltså musik är typ... Det hjälper mig jättemycket, det är jättebra. När jag förklarar något refererar jag ofta till konkreta exempel. När jag förklarar något refererar jag ofta till generella begrepp. Inget av dem, eller va? Jag tar bara dem för jag vill typ bli båda eller någonting. Jag tror jag fattar knappt frågan, jag fattar lite men jag kan inte förklara det. När jag ska lösa ett problem vill jag helst använda mig av välkänd och beprövad metod. När jag ska lösa ett problem vill jag helst försöka hitta nya lösningar. Nej, orkar inte sitta och tänka efter nya lösningar så man tar väl det man vet funkar. Eller något som man latar vägen. Eller varför gjorde jag så här? Det är den lata vägen. Jag är en lat människa, okej. Okay? Det är naturligt för mig att jag i mitt arbete besvarar en distans och objektivt analyserar situationen. Det är naturligt för mig att jag i mitt arbete förhåller mig till de mänskliga behoven och värderingarna hos personerna runt omkring mig. Va? Nej, jag fattar inte. De här frågorna, kan de sluta vara så komplicerade? Jag försöker att bevara en kylig överblick i de flesta situationerna. Jag försöker att hitta min personliga ståndpunkt i de flesta situationer. Nej, den här, I guess. Jag tycker bäst om att avsluta en uppgift och sedan gå vidare till nästa. Jag tycker bäst om att vänta med att avsluta en uppgift så alla har möjlighet att så att alla möjligheter är öppna till sista stund. Det är faktiskt sant. Jag känner till mycket med skolan här, men till exempel, det är lätt att ta skolan som ett exempel. Man sitter med ett prov. Jag kan typ ha gjort klart det. Eller typ hoppat över vissa frågor. Och precis ska bara, nej nu går jag och lämnar in det. Men då tänker jag, nej jag sitter typ så länge man har på sig. För tänk om jag kom på det. Det brukar jag göra, men det går inte bättre för det. När jag ska utföra en uppgift startar jag oftast i sista stund. Och gör den färdig kvällen innan den ska levereras. Jag tror vi behöver klicka den här på en gång. När jag ska utföra en uppgift startar jag oftast tid. Och löser den efterhand så att den är färdig i god tid. Nej absolut inte. Jag gör den typ i sista sekunden på riktigt alltså. På riktigt, i sista sekunden. Nej. Det passar mig bäst att i mitt arbete hela tiden fokuserar på fakta och detaljer. Det är naturligt för mig att göra mitt arbete hela tiden jobbar med nya idéer och möjligheter. Nej, jag kommer aldrig på nya idéer eller möjligheter. Jag kan inte sånt. Jag blir ofta otålig eller frånvarande när möten utvecklar sig till en diskussion av visioner. Då funderar jag istället på när jag kan komma igång och arbeta med uppgifterna. Jaha, så. Jag blir ofta mycket entusiastisk och närvarande när möten utvecklar sig i en diskussion av visioner. Och vill gärna bidra med mina tankar och idéer om framtida möjligheter. Nej, den här. Jag fokuserar först och främst på personer jag träffar, deras reaktioner och behov. Jag fokuserar först och främst på uppgifterna och arbetet som ska utföras. Vilket arbete som ska utföras? Först var det på tal om personer man träffar och sen bara arbete som ska utföras. Och jag är ju inte bra på att fokusera på arbete så det är väl sådär. Eller jag vet inte. Fattar inte de här frågorna. Eller jag fattar om jag kan. Alltså de... Nej. Jag försöker ofta framhäva det som alla är överens om. Jag är ofta snabb att analysera vad det är som inte stämmer. Nej, jag är alltid så här att om det är typ så här 4-1 så... Ni fattar, jag framhäver det som alla är överens om. Okej, om det är 4-1 så är inte alla överens med någon, ni fattar vad jag menar. Jag tar saker och ting som det kommer, jag vill ha ordning och reda.
Både två, men jag tror jag mer är sådär, nej vi tar en dag för dag, jag kan städa imorgon istället. Man bara, ja. Det passar mig att ha en plan att följa varje dag. Det passar mig att anpassa mig till ärenden, arbetsvillkor från dag till dag. Nej, sånt, när det gäller sånt så måste jag ha en plan. Jag är ofta intresserad av hur saker och ting hänger samman. Jag är ofta intresserad av varför personer reagerar som de gör. Jag bryr mig inte typ om någon av dem, men jag vill mer hur saker och ting hänger samman än om personer reagerar som de gör. För det är väl mer svårt att få reda på det här än det. Eller va? Ja, okej. Okay. Jag uppfattas ibland som opersonlig och kortfattad. Jag uppfattas ibland som personlig och engagerad. Nej, alltid som opersonlig och kortfattad. Jag tycker om att fastställa arbetsrutiner för andra, men följer dem sällan själv. Jag tycker om att fastställa arbetsrutiner som jag även följer själv. Nej, ja, nej, den där alltså. Jag organiserar och arrangerar noggrant min arbetsinsats. Jag planerar sällan på förhand hur jag ska lösa mina arbetsuppgifter. Ja, jag planerar sällan. Okej, sista sidan nu hörni. Jag blir ofta sårad när jag känner mig orättvist behandlad. Jag glömmer snabbt problem och motgångar. Det beror helt på vilket sätt och om jag tar det personligt. För jag kanske är orättvist behandlad men ändå inte har det personligt. Men det är såklart att man blir sårad. Det är inte som att man bara, jag är orättvist behandlad, jag är så glad. Jag förvånas ofta över andra sätt att reagera på. Jag är mycket uppmärksam på hur andra har det. Nej, det är jag inte. Alltså jag är inte uppmärksam på hur jag själv har det ens. Alltså jag, nej. Jag föredrar så få regler som möjligt. Jag föredrar tydliga regler för hur jag ska utföra mitt arbete. Alltså när det gäller arbete så vill jag ha regler, men inte annars. Thuglife, nej, så skojar bara. Jag är en utpräglad ordningsmänniska. Jag är inte en utpräglad, nej, jag har inte ordning omkring mig. Så. Okej, det här var ju väldigt lätt att förstå. Din persontyp, ska vi läsa här då? Du har nu gått igenom 4 dimensioner och alla har tagit ställning i dina preferenser. Det är helt normalt om du känner att du vid någon av dimensionerna kände att flera alternativ passade in. Det kan bero på många olika anledningar. Men ett sätt att avgöra vilka preferenserna som passar bäst in på dig kan vara att fråga sig hur du oftast gör i första hand. Man är vanligtvis inte lika bra på allt. I regel är det något man föredrar om man fritt får välja. Och det är preferenser som du ska välja som ditt naturliga preferens. Det är bra med läsningen också. Det är möjligt att din naturliga preferens inte är så framträdande i din vardag. Detta kan bero på den livssituation du befinner dig i som kräver att du ska göra saker på ett annat sätt. Om du anser att frågorna inte gav ett korrekt bild, ändrar du bara de fyllda valen på de efterföljda sidorna. Diagrammet nedan visar med vilken tydlighet dina svar visar dina preferenser. Introvert var jag tydligen jättemycket eller någonting. Förnimmelse. Tänkande. Lite tänkande. Uppfattande. Okej, så här ser jag ut då. Eller min personlighetstyp. Din persontyp. Intp. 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 Okej. Kul för mig. Ska vi läsa här. Intp-typer är ofta logiska, nyfikna och eftertänksamma personer som tycker om att fördjupa sig i idéer, sammanhang och abstrakt tänkande. Deras talang ligger i att kunna förnimma de underliggande sammanhangen och hitta själva kärnan. De är ofta väldigt duktiga på att analysera och förstå komplexa system och sammanhang. Mest för förståelsens skull och inte för att använda det i praktiken. Det kan även verka världsfrånvända och frånvarande för andra typer. För INTP-typer är det viktigt att organisationen eller företaget har en lösare. Struktur med få regler. Ofta hittar man INTP-er i jobb där de kan använda sin talang att logiskt och intellektuellt skaffa sig insikt i problem. Ställningar så att uppgifter kan lösas. Därför hittar man dem ofta i positioner där de kan arbeta självständigt med idéer och göra ingående analyser av komplexa abstrakta principer och teoretiskt problematik. Ofta hittas det inom vetenskap, utveckling, sociologi, arkitektur, lagstiftning, IT-branschen, programmering, skribentverksamhet, journalistik, ingenjörsarbete, medicin.
Då vet vi det. Sånt, jag kanske ska jobba inom IT-branschen då. Alltså, eller inte det, datorer och sånt. Eller journalist kan jag bli. Ingenjör kan jag bli. Medicin... kan jag bli doktor då, eller? Jag kan bli vad jag vill. Men ja, och då vet ni det. Jag är INTP-person, vad nu det ska egentligen betyda. Men ni kan också göra det testet. Jag länkar det. Och så får ni säga gärna vad ni blev och om ni kanske blev samma som mig. Eller något helt annat, det vet man inte. Annorlunda video. Det gör. Ni kan göra fler, jag kan göra fler såna här test om ni vill. Det behöver inte vara såna här tråkiga test. Det kan vara roliga saker liksom. Så att ja, ni får skriva vad ni tycker om det här i kommentarerna. Så ha det jättebra, så ses vi. Spread kärlek. Goodbye. Nu känns det som en live för att jag sitter aldrig med och filmar här när jag inte är live. Jag sitter ju här 24/7 för det här min dator liksom. Men alltså... Ja, okej. Hej då, nu går jag. Bye.